Ich will Ilasch gar nicht verlassen. Tyska. Det är tyska. Ich kann ihn gar nicht verlassen. Ja, men det är väl inte förlåt. Det är nog Ville. Nej, jag tror inte det. Jag tror att det där är... Det kan vara Kronp... Alltså, det kan vara Erik. Lite det var väldigt viskigt. Alltså. Eller hertigen, faktiskt. Det lät som spanska, typ. Det kommer bli bra det här, typ. Eller något sånt där, tror jag. Alltså, det känns som en stor replik. Ja, som Erik säger i säsong 1 till Wilhelm. Det kommer bli bra det här. Vad är facit? Det är Erik, eller... Är det? Ville! Oh my god! Jag vill inte sluta på hilliska. Ah, hilliska kan ju vara så. Hilliska svarsche. Io non ho detto niente a Ville. What? What the fuck? En gång till. Io non ho detto niente a Ville. Jag kan ta hand om mig själv. Kanske jag kan ta hand om mig själv. Det låter lite östeuropeiskt. Ja, jag tycker det låter lite ungerskt eller kanske ryskt till och med. Polska finns det väl? Jag tror att det finns polska. Okej, polska, Sara säger... Hur många språk finns det i världen? Kan du spela en gång till? Jo. Njut gärna min. Det som finns. Jag tror att det här är ryska typ. Ja, okej. Det är Sara. Ja. Som pratar på italienska. Italienska? Va? Va? Jag har inte snackat med Ville. Franska. Ja, det är exception. Reception. Mottagning, mottagning. Ja, är det Jan-Olof? Det är Jan-Olof. Jan-Olof på franska som säger... Bra, då ska vi... ta emot kungen. Han håller på att brief. Ja, men, ja precis. Det är någon brief från Jan-Olof på franska. Ja. Det är du, Malte. Det var så roligt. Jan-Olof. Det är franska. Vad säger du? Om ni insisterar så kan jag väl göra det en gång. Det där är portugisiska. Det där kan vara Farima. Tror ni? Nej, men tror ni inte att det bara är Nikita? Men hej, skulle det där vara Felis röst? Det låter lite vuxet, typ. Nej, jag tror på det alltså. Ja, jag tror. Ja, det är i alla fall portugisiska. Vem bryr sig om... Jag tror det är typ en lärare alltså. Det är Rätti Feliz som pratar portugisiska. Ja. Och säger, nej men du förstår inte, du kan inte vara kär i honom. Borrell! Det var någonting om honom. Den här är svår alltså. Jag vet exakt vad det här kommer vara. Sen går Kapaya, det är runt om mig. Det är du. Okej. Det är absolut Simon. Det här är ju typ japanska alltså. Ja, det lät som franska. Nej, alltså, nej det är för hugget. På som det hej. Hej. Tutonte. Ja, ett tonani. Jag tror att det är japanska. Japanese, det är Simon och han säger... Jag vill inte vara någons hemlighet. Berätta till Simon. Det är thailändska. Åh! Nej, men det var ju ändå nära. Och han säger, jag försöker bara gå vidare. Ja, men det vi så jag älskar att vi tar det som en win och vi bara vi bara vadå, vi hade rätt. Alltså, de menar ju 5 miljoner poäng. Bra, det var svårt. Yeah. Bra twist. Världsmänniskor vi är. Verkligen. Verkligen. Okej, men då har jag flera stycken. Mr. och Mrs. Smith. Svinbra. Den är bra. Mr. och Mrs. Smith. Serie. Helt otrolig. Ja, serien. Är den baserad på film? Ja. Och säsong 1 och 2 av The Bear. Top notch. Ja, fan. Jag säger alltid, jag tycker BoJack Horseman. Borde fler kolla på. Otroligt. Otrolig. Och för Formel 1 intresserade Drive to Survive. Sue me. Jag har typ inga tips. Men jag har faktiskt börjat kolla på Avatar The Last Airbender. Jag är ju sucker för såhär... fantasy. Magi och sånt där. Så jag dör ju för sånt. Jag hoppas att de släpper ett spel. Kan inte ni släppa ett spel? Kan inte Netflix släppa ett... Släpper ni ett spel? Släpper ni ett spel? Avatar The Last Airbenders gaming-spel. Förstår ni vad? Nu är det lätt. Catch me on my computer. Alltså.